Dag 31. Hur vet man att man är Guds barn? Men åt dem som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn, åt alla som tror på hans namn. Johannes kapitel 1 och vers 12. För några år sedan flög jag hem en sen söndagkväll efter en konferens. Jag hade predikat ganska många gånger och jag kände mig trött och tom. Jag sjönk ner i mitt säte och hoppades att platsen bredvid mig skulle förbli tom, men så blev det inte. Bredvid mig hamnade en pratglad medelålders man i skjorta, slips och kavaj. Jag försökte demonstrativt bläddra i en tidning för att signalera mitt ointresse av samtal, men misslyckades helt. Så fort vi lyft presenterade sig min stolsgranne och berättade att han var på affärsresa. Jag nickade och hummade och log lite pliktskyldigt, men ställde inga följdfrågor. Tystnad. Då frågade han vad jag jobbade med. Under bråkdelen av en sekund insåg jag att jag skulle få prata resten av flygresan om jag sa att jag var pastor. Alltså sa jag att jag jobbade i ett familjeföretag, typ far och son. Eftersom han jobbade med försäkringar frågade han om vi hade ett bra försäkringsskydd i firman. Jag svarade att vi hade ett mycket omfattande skydd och att firman hade åtaganden som sträckte sig långt efter vår död. Det imponerade på min granne som satt tyst några minuter. Sen frågade han om vi bara var lokala eller om vi fanns i hela landet eller kanske till och med i Norden. Jag svarade att vi är ett globalt företag. Jag är inte helt säker, men jag tror att vi finns representerade över hela planeten. Kanske i varje land på jorden. Sen gick det inte att komma undan längre, utan jag berättade att jag jobbade i kyrkan. Resten av flygresan samtalade vi om andliga frågor och meningen med livet. Jag har ofta tänkt på det där samtalet en söndagkväll på flyget. Genom tron är jag Guds barn, och som barn till Gud ingår jag faktiskt i familjeföretaget. Jag konsumerar inte andliga upplevelser som man konsumerar konserter eller kulturevent. Inte heller är jag en kyrkobesökare på samma sätt som man är biobesökare eller museibesökare. Nej, jag är en del av själva kärnverksamheten i familjeföretaget som kallas Guds rike. Som son i huset är jag personligen inblandad i min fars affärer, och min fars angelägenheter är också mina angelägenheter. Vad jag försöker säga är att du vet att du är Guds barn när du känner ansvar för hur det går med församlingen och hur Guds rike växer i din närhet.